Stylisten här premiär nu på måndag på kanal5play.se. Kan du avslöja någonting vad som kommer hända i första avsnittet? Absolut. Vi kommer ju få följa deltagarna när de flyttar in. Men de kommer också få sitt första riktiga stylinguppdrag som faktiskt är väldigt roligt och lite pinsamt. Och vi kommer tycka till om alla deltagarna från första början. Så att, det kan bli kul. Ja, det är nog både lite skratt och lite tårar och lite drama på en gång skulle jag vilja säga. Redan i första avsnittet? Ja, det är fort. Vad är det som är pinsamt då? Det kanske inte kan säga. Jag vet inte hur jag ska avslöja, men det är kanske en liten rumphock. Ser man? Och sen, jag tror att många är inte bekväma att ställa sig och bli bedömda rakt upp och ner. Så det tror jag att en del tycker både är lite jobbigt och lite pinsamt utifrån både så här utseende och person och stil och smak. Och. Kan du berätta, vad är din roll i programmet? Jag är en av jurydeltagarna tillsammans med Helene, Teresa och Syran. Så att min roll är till stor del att bedöma deras uppdrag som de får utav oss. Men jag finns även med som en hjälpande hand för deltagarna vid olika tillfällen. Och så. Så att guidning och bedömning. Och lite stöttande. Ja, absolut. Frida Farman som tuff och hård och ger kritik kanske man inte kan tänka sig. Kan du vara sån? Ja, alltså privat tror jag är ganska snäll och glad sådär. Men när det gäller business så kan jag vara jäkligt hård. Och vid båda tillfällen väldigt envis. Men i programmet, vid vissa utröstningar, tror jag att jag är ganska hård. Hårdare än vad jag trodde att jag skulle vara faktiskt. Men det kanske är vad som krävs. Absolut. Och det tror jag man märker ju fler program det går. Ju hårdare blir vi. Och till sist, hur ska en riktigt bra stylist vara? Helt klart mångfacetterad på alla möjliga sätt och vis. Såklart att man ska ha en känsla för kläder och form och färg och stil. Men sen tycker jag också att man ska vara en arbetsam person. Det gäller att kunna jobba i team, att hantera en grupp, ta kommando. Göra tydliga och medvetna val. Var bestämd, var säker på sin sak. Och kunna vara ödmjuk mot en kund men samtidigt övertygande. Så det är många saker som ska spela in faktiskt. Och finns det några sådana i den här gruppen? Det tycker jag. Och en del tror jag lär sig också väldigt mycket under programmets gång. Som kanske kom och var osäkrare i början. Men har fått mycket mer kött på benen och mer självständighet och självkänsla. Och självsäkerhet på alla sätt och vis. Så att i slutändan så ska vi nog ha någonting riktigt bra. Vad härligt låter. Då får vi titta på måndag. Det tycker jag absolut att ni ska göra.